Varför valde ni just brottning som sport här på Sportscamp? För att jag tycker det är kul att brottas och ja. En sport man får kämpa i och så. Vad ser ni mest fram emot inför den här veckan? Att träna och gå på diskot och träffa nya kompisar och så. Lära oss nya grepp och så. Tränar ni brottning på fritiden? Ja. Oh. Hur många dagar i veckan? 4 eller 3, 5. Det är 3 ungefär. Har ni något mål inom brottning? Att bli bra. Vinna OS 5 gånger i rad.